Det är tidig morgon och jag är på väg ut i älven. Vintermorgonen är frostigt kall och det gäller att klä sig rätt om man inte ska frysa. Sen en tid tillbaka har jag kört med Pinewoods strumpor Ullsock Fjäll i den långa modellen. Jag drar den knähöga modellen över understället och får på det viset inga glipor eller knölar i mina vardagskängor. Strumpan har en extra resår runt foten och vid ankeln, vilket gör att den inte glider ner i kängorna. Jag gillar verkligen den här modellen till vadarna och till mina vanliga kängor. Det är höga och ger inga skavande skarvar i kängan. De sitter bra och håller mig varm om fötterna kalla fiskedagar. Strumpan är gjord i syntetmaterial och kostar strax över hundringen. Återförsäljare, det hittar du på pinewood.se.